En idrott för dig som har bra koncentration och precisionsförmåga. Vi pratar om... text. Bågskytte. Pilar flyger genom luften, träffar ringar i tavlan en bit bort. Bågskytte är en paralympisk sport som kan utövas av dig med rörelsenedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Du kan skjuta både ståendes eller i rullstol. Wow, bra jobbat. Text. Utrustning. I bågskytte kan du skjuta pilar med hjälp av två typer av pilbågar. Typen som kallas recurve kräver mer styrka jämfört med den andra som kallas compound. Text. Regler. Som utövare står du 12-70 meter bort från måltavlan. Och ju närmare mitten du träffar, desto fler poäng får du. Sikta, Vendela. Alla med pilbåge är djupt koncentrerade för att träffa tavlans mitt. Du kan tävla själv eller i lag. Och du kommer verkligen känna dig som Robin Hood. Bågskytte! En film från Parami av Parasport Sverige.